Provar ett nytt tält nu. Det är enkelvävs Black Diamond Flashlight 2-mannatält, så det är hyfsat med utrymme där inne, men absiden är på tok för liten. Första natten har varit bra, men man ser här mitt läggunderlag. Det är släppt, mellanväggarna har släppt. Det är ju trångt här inne. Det är ju 2-mannatält. Men jag ligger på tvären liksom. Då är det ju precis. Och så hela golvet typ är täckt med prylar. Så jag vet inte. Ventil. Och så ventil. Försöka ha det öppet så mycket som möjligt. Det är om det börjar yra in snö får man ju stänga. Det kommer in bra mycket kondens. Verkligen inte någon fan av det här tältet. Jag visste att det skulle vara med kondens, men jag har inte märkt något förrän nu. Jag har på sig rejält här nu mellan oss. Jäklar i mig alltså. Och framför dörren samlas det drivsnö. Framför dörren samlas det drivsnö hela tiden. Det kan slå den inifrån. För att öppna dörren då kommer det ju... Ja, det kommer ju bara spruta in snö här. Tältstängerna bara får omkring dem i taket. Trycker mycket på den väggen nu. Fortsätter blåsa på. Men det är inte problem med det här. Jag vet inte hur bra det syns, men nu är det drivsnö förbi dörren upp. Men stänger det så verkar klara det bra. Man känner på den så verkar inte ligga i press eller något. Det är det här tyget. Här är ju stenhårt. Men jag tror det går jättebra. Eftersom det tar så mycket storm ska vi tåla lite snölla. Jag vet inte om man är inne eller ute knappt. Mycket snö här i alla fall. Alltså det tar mycket utrymme i tältet det där. Det är otroligt trångt. Så nu ska jag boxa det igen. Öppna skott och försöka frigöra. Jag måste ha mer utrymme här liksom. Jag skottar rent lite grann. Eller tryckt undan lite snö. I alla fall. Nej, vi ser ju snön. Det är något helt otroligt. Det här var tufft faktiskt. Väldigt tuff natt, men ja, jag har ju verkligen lärt mig att aldrig med det här tältet på en sargtur. Det här tältet är ju för klättring. Så ja, man lär sig av allt. Allt ger erfarenheter. Ju mer erfarenheter man har, ju tryggare är man ju uppe i fjällen och lär sig om alla drivsnö och vindriktningar och var man ska slå upp tält och hur man ska bete sig. Det som var det obehagligaste den här natten, det var att jag helt enkelt fick låta hela den här dörren då driva igen. Och då menar jag ju över dörren ända upp till taket. Den här vattenfaran slipper jag ju helt när jag har mitt andra tält med stora absid. I den värsta stormen kan jag bara sitta där och
smälta snö. Här går det liksom inte. Jag hade ju räknat med att kunna göra det absiden som jag har till det här tältet då, men den ställer bara till det. Alltså den har ju stora öppningar överallt och det öser ju en snö väldigt tung inne. Och det gör det bara värre. Hade jag haft den på nu hade den varit helt snöfull, det är jag övertygad om. Mycket svårare att ta sig ut. Så den kan jag inte använda. Det är precis såna här väder liksom. Jag vet inte om det syns på kameran, men det snöar typ här inne. Det är för att det är enkelväv också då. Det blir ju kondens i det andra, men inte i närheten. Men man lär sig. Så fort det lugnar sig, det gäller det att göra mycket vatten så jag har. Och angående drivsnön, när jag märkte att dörren började driva igen så mycket. Det tog ju 20 minuter, kanske ingen perfekt tidsuppfattning, men cirka 20 minuter så var halva dörren igenpackad efter att skotta rent helt. Så märkte man att naturen väl bestämt sig för att fylla hela min tältsida med snö, så gör det ju det. Det finns ju oändligt med snö där uppe, så det är helt lönlöst att skotta. Till slut når ju den höjden så snön börjar skalas av istället. Då kommer det ju inte mer. Så det var helt klart bättre att låta det vara och få sömn och käka och bry sig om sig själv liksom. Man måste ju vara pigg och måste ju ha krafter om det händer något. Så hela tiden sköta om sig själv är otroligt viktigt och inte lägga det åt sidan för att man är i en jobbig situation. Så är det ju verkligen. Se till att vara i toppskick. Stavarna står ju på. Snömuren är i stort sett helt. Det är lite grund. Annars har vi den drar vi också. Det har blåst på bra. Det blir annorlunda terräng nu. Hoppas på att det inte är så mycket snö på sjön imorgon. Nu ska jag smälta snö. Var ligger den?